Basinspelning. Basinspelning? Ja. Bas. Det fanns ingen bas på den här. Bas? På Going Postal? Nej. Bas. Nej. Vilken basinspelning? Jo, men basinspelningarna. Postal. Motherfucker, det var ganska bra faktiskt. Det var jag. Jag? Typ bara jag. Jag spelade in mer bas än Pontus Wiklander. Det var ju jag som spelade in trummorna faktiskt. Jag kom där, satt och blästade. Han bara, det suger. Jag bara, ja, det skiter jag. Han var lite såhär, okej. Det var jag som spelade in basen på Going Postal. Jag är helt säker på att det var bara jag. Nej, det var bara jag. Dag 100, bas. Jag spelar bas. Jag börjar spela bas tills Staffan kommer. Ja. Sen spelar han bas. Ha! Ja, men tjena! Jag är. Fan vad skoj! Jag ska inte ens göra någonting idag. Kul. Får jag det här ljudet på min förstärkare? Okej. Jag har inte ens spikat vad fan jag ska spela. Vart kommer du in? Det vore bra att göra. Men det är det jag försöker klara ut. Jag har en soffa. Den är skön. Snart ska du jobba på fan. Jag vet, jag sätter mig där ute. Det är bra. Staffan! Och så Staffan. Staffan. Och sen Staffan. Det var ju fan inte jag i alla fall. Ja. Really true, man. Yeah. How did you get involved with Stefan? Yeah. From Death Ember? Sent me a message. He's like, hey, would you mind playing on our album? And I was like, who is this? And he said he was in a band called Deep Purple. And I had heard of Deep Purple, so I was like, sure, you know. And they only paid me like, I don't know, 2,000 or 3,000 euro or something. And they fucking, it turns out they're not Deep Purple. There's some band called Deicide. When the guy was talking to me, I thought, well, he has a speech impediment. It's Deicide. So here we are. Fucking bastards, man. Yo. So, what are you doing all the way out here in the cemetery, buddy? Well, man, I fucking, you know, got tricked into playing on Death Ember's album. I'm looking for a fucking cemetery plot for my career. Well, I mean, you know, I thought they were Deep Purple, man, and it's, I still don't know if it's December or December. But, you know, it's like, this is where people that end up making mistakes like that end up with their careers.